Ja, hej och välkomna tillbaka till Kriganoben, Nobar vidare i World of Warcraft. Ja, den här gången ska jag levla två stycken snubbisar till karaktärer till level 20 hade jag tänkt mig. Och ja, det är de två översta. Level 13 hunter och en level 16 präst. Så vilken ska vi börja med? Vi kan väl börja med... ska vi se. Vi börjar med den lilla prälledrällen där uppe. Okej, vi börjar med prälledrällen. Se vad som händer. Ja, jag har stängt av musiken då. För att det inte ska bli någon större krångelverkan här eller där. Så att... Nu ska vi se här. Ljudet är på alla fall, men inte musiken. Så ja, nu ska vi se här. Effekter och sånt är också på. Jaha, ska jag passa på och dubbelchecka att videon verkar rulla på. Det verkar jag göra. Kanon. Kanon, kanon, kanon. Ska vi se. Mm. Ja, level 16 präst. Då ska vi ställa oss i kö för dungeons på en gång. Fort vi kommer in i Woffy Woffy. World of Waiting, som man säger. Jaha, börja med att... Nu ska vi se. Kan du loda in, som man säger. Kom igen då. Köp! Där, ja. Snällt och fint. Så där någonting. Ska vi pricka lite rätt här också. Där ute. Nu ska vi se så spelsen ligger där jag vill ha dem. Så. Power World Shield vill jag ha där. Den där vill jag ha på femman. Hur skjutsingen gjorde jag? Men där var det rakt neråt det. Där ska vara på... trean. Alternativ sexan. Får se hur många krafter jag har. Assault targets med shadow energy. Skugg energi. Okej. Det är fyran det. Control of mind up to level 19. För 13 sekunder. Det känns som att det ska vara här borta. Visst. Ja, det är inte consecration nu. Har ni inga fler spel, snälla gubben? Måste ju ha någon direktskada. Var är direktskada någonstans då? Är den där, va? Har de så lite grejer nu efter innan prästerna? Det kan inte stämma. Åh, det ska inte springa i alla fall. Okej, det är Terraria. Ursäkta, jag ska bara ta en sekund och ställa in min gamepad på World of Warcraft-profilen. Nu står jag och satt den på Terraria, så jag spelade Terraria sist. Så, nu ska vi se här då. Snurr i snurr. Okej, där är Speedus. Dra ut bilden. Men vad konstigt, har de inga fler spets? Har du inga direktskadespels? Va? Återupplivning. Är det här enda de har? Nej, det måste ju saknas någonting. Control of mind. Flash heal. Inner fire. Är mind flaw det enda de har? Va, förutom den där då, men... Va? Jaha, det här var det förändrat. Här var det förändrat sen igår. Ja, sit the same då. Ska vi se, vi ska ställa oss i kö. Jag kan vara både healer och skada. Ska vi se vad man har för gears den här gången. Ja, nästan ingenting, nästan ingenting. Vad var det där för något? Usch, det märks att det är min son som har spelat på den här gubben. Och varför syns petsen för? Kan inte fånga pets i alla fall, så det finns ingen anledning för att det synas. Där är en quest som är kvar. Nu ska vi se, ser jag någon stor fet rare där borta? Ja, det gör jag. Ska vi börja med att ta den då? Tänkte säga, men healer!
Oj, då måste jag ställa om dosan lite snabbt här. Nu ska vi se här. Wonk. Nu ska vi se här. F1 där. F2 där. F3, ni ser inte det här men jag ser. F4. F5. Questa. Så där springer vi fatt om dem. Och så markerar jag honom. Nej. Fick jag inte göra. Okej. Autoloot påkopplat. Ingenting för mig. Nu ser jag i präst. Ingenting för mig. Still recharge.
Brains. That spell isn't ready yet. That's still recharging. I can't pass that yet. The spell isn't ready. That's still recharging. I can't pass that yet. That's still recharging. I can't pass that yet. Ska vi se vilken instans vi får den här gången. Ragefire Chasm var det där. Okej. Deadmines. Trevligt, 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 trevligt. Ska vi se här. Börjar få kontroll på prälsen. Men jag är lite förvånad över att jag saknar så mycket. Att jag saknar så mycket. Ja, jag vill sätta ett märke på den där. Men det är så bökigt att sätta dit den där knapparna är. I need to get closer. Fan är det någonstans? Yeah, well, jag kunde inte göra det på en gång. Nu ska jag se om jag kan hela. Jag vill se var han är någonstans. Ah!
helt okej. Ska vi se här, B eller fan ska man... Nej, vad har vi? Väskan någonstans. Det ser helt okej ut. Helt okej, paladin! Ska vi se här, kör vi vidare. Det går att loota lite grann här så länge. Ja,
Your spell isn't ready yet. I can't cast that yet. Tror jag har skärm över dag. Så, okej. Lägret är tomt. Springer på lite här. Ser det ut där, okej. Nu ska vi se här, jag för mig att det finns eventuellt någon gubbe till här någonstans. Vad är det här för quest? Okej, okay, okej. Okay. Där fick vi dungeon, okej. Okay, bra, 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 bra. Perfekt timing. Oh, Shadowfang Deep. Kanon, tre olika. Ska vi se om vi kan bli level 20 nu då, lite snabbt här. Ska vi se om vi kan bli level 20 lite snabbt här. Hur det springer och tar. Tar what's your story? Där är du ja. Mm. Så ja, då kör vi. I can't cast that. What can I do for you? Så nästa quest. Jaha, nu ska vi se. Absolut inte ingen månad. Jag ska bara dubbelkolla att vi är det någonting vi crit strength jag fick den i alla fall. Okej. Se vad jag fick i. Den är bättre. Bättre. Ja, det är lite skit där så. Ja.
Jaha, vi kör vidare. Åh, vad säkert det kan vara. Ready yet.
så kan det gå. Ja. Det är ingen fara, det är ganska nära sprängande också. Sätt värre. Sätt värre! Det är de där skorna där eventuellt ska plockat upp, men okej. Okay. Vi går där på snabb knapp egentligen, men ja, ja. Resurrection här någonstans. Vad är det här någonstans? Vad fan gör ni för något? Kom nu! Att nida på den där, det är för att göra att jag faktiskt har nytta av den där. Oh!
Nu ska vi se. Fel. Fan, jag fastnar. För jag försöker göra två saker samtidigt. Nu ska vi se till att det inte går fel här, så... Thank you.
skuttar. Ring. Har jag någon spirit ring överhuvudtaget? Nej, det har jag inte. Kul i inventory? Nej. Fan vad det bränner. Ja, nu hinner jag i alla fall dricka lite vatten. Men... ja. Jaha. Så. Ska vi ta den lilla kvisten? Och så blir vi 20 alldeles strax. Kanon! Kom igen nu. Sådär! Så. Tar löper på lite grann. Ska vi se, nu är jag präst och inte... och inte... ska vi komma ihåg att vi är präst och inte... och inte någonting annat. Jaha, ska vi alldeles strax ta avrundar här. Alldeles strax. Jaha, men tack för att ni tittar på Krigarrovens vidare öde.
och äventyr i World of Warcraft. Ska vi se. Så där ja. Ja, tack för att ni tittade och ha det gott så länge.